than me, but this much is true. This little heart and brain of mine say we're through with you. And I wonder, does it blow your mind that I'm leaving you far behind? I wonder, does it stop your heart to know you're not my sunshine anymore? Okay, you're pretty. Your face is a work of art. Your smile can light up New York City after dark. Okay, you're cover boy pretty, stamped with a beauty mark. But it's such a pity a boy so pretty with an ugly heart. Maybe you'll get married and she will kiss your feet while I give all my rights away. Hoppas att allting är bra med er. Den här videon är en collab ihop med en tjej som heter Makeup by Alice här på YouTube. Och jag kommer länka hennes kanal uppe i hörnet här så ni kan gå in och kolla. Och även ner i beskrivningen för er som kollar på mobilen. Alice gör jättebra kvalitetsvideos. Hon gör jättesnygga sminkningar. Hon gör challenges. Hon gör månadsfavoriter. Och hon är bara helt grym. Så lova mig att ni går in och kollar på hennes kanal och prenumererar på henne. Och hon kommer också göra en winter morning routine. Så jag kommer även länka hennes video nere i beskrivningen. Så jag hoppas ni tyckte om den här videon. I så fall kanske ni ger en tummen upp. Och glöm inte att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!